Hej, välkommen till Nintendo 64, Nintendo Switch Online! I förhållandet så körde jag lite F-Zero X. Och idag är det dags för nästa spel som heter Mario Golf. Oh yeah. Jag har aldrig kört det här. Jag har... egentligen knappt sett det. Var det voice acting? Lite i alla fall. Vem är det här? Plum? Luigi, honom känner vi igen. Jag vet inte om det finns något story mode i det här eller hur det funkar. Kanske. It's a me. Det ser ju ganska snyggt ut i alla fall. För att vara 1964. En Yoshi-boll. Baby Mario, eller? Första gången man ser honom i 3D, tror jag. Eventuellt. Out of bounds, eller? Tror jag. Jag hade ingen aning om att det skulle vara en sån här cutscene. Ja, Mario Golf. Det är dags. Då ska vi se players. Ja, one då. Vad är Clubhouse? Jag vet inte. Vi kör continue. There's no saved data. Nej, just det. Hur gör vi då? Clubhouse kanske? Music, absolut. Camera dynamic, ja, det är bra. Men hur börjar vi? Okej. Vi får välja en karaktär. Vi får inte välja Mario, lite speciellt. Vi tar väl... ska vi ta Charlie? Ja, jag vet inte. Vi tar väl Baby Mario. Då ska vi se, tournament. Get character. Play another character. If you win, you can use that character. Okej. Ring shot, speed golf, minigolf. Okej. Ja, vi kör ett tournament. Så får vi se hur långt vi kommer. Som sagt, jag har aldrig kört det här, så att jag får gå lite så lite som det vill helt enkelt. Okej, så vi har olika klubbor ser ut som. Jag är inte den bästa på golf, vill jag tillägga, men vi kör. Okej. Eller va? Ja. Vi får väl... jag tycker vi kör vidare med driven, va? Eller nej, kanske inte. Men alltså, jag fattar inte riktigt hur vi ska... så, eller? Ja, det var ett bra slag. Tycker jag. Har vi vinden någonstans? Jag tror det är boon där uppe, va? 10 meter. Att den kommer... ja, blåsa så mycket antar jag. Eller att det är 10 meter per sekund kanske, jag vet inte. Men, ja, det är ganska mycket. Vi ska se, vi slår väl den så här typ. Ganska bra slag tycker jag. Ja, ni ser ju, det blåser lite åt vänster för oss då. Nu är vi på green. Då är det dags för det här roliga. Det här är ju svårt alltså. Oh, den var hård. Men inte så dum ändå. Ja, det är bara att försöka och putta in den nu. Oj. Det där blev inte så mycket. Är det par fyra på den här? Vad är det för oss nu? Det är femte, va? Ja. Där kanske. Ah, kom igen! Nej. Åh, vad dumt. Nej. Inte för mycket nu. Så ja. Plus 3.
Ja, men det var första gången ändå. Det är ändå helt okej, tycker jag. Här har vi lite andra folk som har spelat eller någonting. Jag vet inte. Ja. Nästa hål, Toad Highlands heter det här stället. Det regnar nu, eller? Jajamän. Vi ska se, det är inte så långt det här hålet. Men det blåser ju en del. Jag tror vi vill slå ungefär så. Så någonting. Borde bli, oh vad den blåser. Fast inte så, det där är väldigt bra måste jag säga. Väldigt bra slag. Nu ska vi bara försöka att få in han då. Ett likadant slag igen, fast lite mindre borde ju göras husen. Typ så. Jajamän. Ja, det är par. Bättre så kan vi knappast hoppas på. Nästa hål. Lite mer avancerat nu kanske. Det är ju en liten sväng. Och det blåser lite grann, ganska mycket faktiskt. Tror vi får dra den hitåt. Nu kör vi. Ganska svårt att se hur den går, men ja, jag är nöjd. Absolut. Fairway. Då ska vi se. Hur ska vi göra nu? Det blåser fortfarande rätt mycket alltså. Vi kör. Kommer det funka? Ja, ganska bra. Det är par fyra på den här. Jag tror vi löser det på tre. Nu ska vi se, nu svänger lite hejsvejs här, men vi kör. Så kanske. Oh, den var hård, men oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Alla gjorde jag inte bra alls. Jag vet inte varför, men det är inte alls samma avstånd som det var förra gången, liksom. Vi ska se nu. Väldigt lite nu. Ja då. Buggy, ja. Det är väl... vänta. Hur många slag fick jag? Ser vi det? Var är vi? Buggy är väl plus ett, eller? Jaha, just det. Vi är ju... ja, det är ju totalen här. Men... jag tyckte vi fick fyra, men... jag vet inte. Ja. Hål nummer fyra. Det blåser... ja, något åt vänster. Vi kör väl bara, helt enkelt. Oh, perfekt slag. Klockrent. Ja, den var fin. Vi kör väl vidare egentligen. Det är väl inget... Den blev också rätt bra, tror jag. Ah, bunker. Det var ju lite synd, men då får vi helt enkelt... ja, vi kör väl så bara. Så hårt vi kan. Ja, helt okej. Nu ska vi se, nu har vi ju flaggan där framme. Ja, det är bara att slå liksom, jag vet inte. Oh, vilket slag! Nice shot! Lite för långt dock. Nu ska vi se. Ja, jag vet inte. Ja, vi får ju bara... oj då. Det där blev inget bra. Vi ska se. Där typ. Ja, helt okej. Helt okej. Lite för mycket. Men... vi ska väl kunna få in den här ändå, tycker jag. Det är så svårt att veta liksom hur mycket den skjuter. Så otroligt svårt. Kan man pröva typ? Long, short, ah, okej.
Aha! Det här har inte jag fattat. Okej. Okay. Så, Det borde duga, va? Ajman. Plus 3. Ja. Jag är ingen vidare på golf, ser vi. Men tycker ändå det går helt okej. Okay. Alltså, ja. För att vara första gången jag spelar det här spelet så är jag ändå helt... Alltså, ja. Jag är ändå ganska nöjd. Vi ska se, nu blåser det mot oss. Det är ju inte så jättemycket åt egentligen. Men kan vi inte byta då till power precis? Då får vi lite mer yards liksom. Eller? Jo, men det tror jag nog. Vi fick inget vidare skott där kanske, men... ja. Då kör vi igen. Vi kör väl något sådant nu. Nice. Ja, lite sådär, men... vi är ändå liksom på rätt ställe, tycker jag. Och nu kanske den blir skitlång. Ja, ganska, men... sätter vi den nu så är det lugnt. Har dock svårt att se det, att vi sätter den härifrån. Vi ska se, det känns som att... ja, jag vet inte. Så kanske. Oh! Alldeles för lång också. Och nej, men då blir den kort. Jag såg, alltså jag ser ju inte. I och med att den bytte till short då. Ja, där gick den i. Plus 2. Nu vet inte jag hur lång, alltså hur lång runda det här är. Är det 9 hål där eller? Eller är det 18 hål? För då tar det väldigt lång tid. Hur som helst så tror jag... ja, det börjar nog bli dags att... och avsluta tycker jag, så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så ge en like, så ses vi i nästa avsnitt, vi ska köra lite Kirby 64 The Crystal Shards. Så ja, vi ses då helt enkelt. Hej då!